Efter sin succé i Sverige flyttar Anna Ternheim till New York. I söndagens Sommar i P1 berättar hon om kärlekar som kraschar, samtidigt som hon skildrar det känslosamma kreativa arbetet som artist. Hon nämner bland annat en relation där killen var otrogen och att hon då flyttade tillbaka till Sverige. Och resultatet, ja, det blev hennes senaste album For the Young.